Och Sasha hade 11 gunpowder han kunde trada. Sasha. Mm, 11. Men han ville ha skotten till MG42. Är det en spelare där framme? Förlåt. Här är en spelare. Ja, det är en spelare. Skjuten då? Jo, men jag såg han bara sprang ut hörnet. Ja, då. Var säger han? Precis hörnet på huset där. Det stora huset. Okay. Sprang han runt. Vart är ni? Vilket är det stora huset? Ja, kan många... ni märka ut på T kanske? T? Ja, han har ju gjort det. Kan du se min märkning eller vill du inte se den? Eller? Ja, nu ser jag den. Ja, nu. Ja, precis när du sa det så jag bara det försvann in bakom. Ja, men jag går dödan. Går du, Mako? Vad satt du ut nu, Kjell? Jag är död! Nej, jag knockat, jag är död! Herbert! Surprise, motherfucker! Oh, jag hann inte se vars fan han var. Jag var smög. På en sån här lastningskaj. Jävlar vad rädd jag vart. Visst är det respawn custom man ska ta? Jo, custom. Custom, ja. Jag tänker man vill ha sovsäcken, ja. Du ska vi se. Nej, jag börjar ute på stranden. Ja, men det tar en stund. Jaha. Stå, gör ingenting. Vänta. Det är som en fristad på stranden. Nu. Vad är det här? Schwarzer Luan. Den är fuktig. Ja, jag vet. Take it. Vad är det för någonting? Ja, det ser ut som en svarvad pinne typ. Jaha. Ja. Ja, du kan ta och fundera på det. Schwarzen. Ser sälten. Mm. Ja, jag har suttit och läst på en mat. Jag stängde in. Slagwaffe. Slagvapen. Mako. Nej, där ska vi inte pröva nu. Var som att skriva det i Discord. Där Mako är nu sprang han in. Men bra. Där Mako är nu. Jajamän. Jag är typ det jag dog. Jag ser en person. Sista skott. Hasse, det är ju samma. Hasse döda, bra. Du tar ta han mot skyndare. Ser du? You bastard it. You bastard it. Jag springer, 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 springer. Ja, lotar du någonting? Jag lotar som en jävla galning. Jag är död! Jag knockat! Jag sprang tillbaka mot det jag dog först. Ja, det var det jag förstod. Han är där. Asch! Jag ser han. Ja, han heter nära! Aj! Ta! Han kommer! Aj! Stefing för fan! Det är Sepron, det är en ny. Stefing! Du dödar dem. Ja, men vad fan, jag kan ju inte skjuta på någon, jag inte ser. Men skjut bara. Skjut bara, då skjuter ju mig direkt om man hör mig. Ja. Det är det fan. Nu kommer jag med Sve-gänget. Ja, de är här. Snyggt. Röd. Snyggt, Stefan. Marco, ja. Att du har 9 petflaskor med vatten, det är fan ett rekord. Ja. Det är det. Det är inget. Han är inte död nu. Låt han vara död nu. Nej, jag blir mitt första lik. Men, orkar du så kvar och kika här eller? Eller vart dog Line låt? Vem? Jag? Nej. Jag vill kolla där jag dog andra gången. Vad fan min mosen, jag ville ju ha den. Men jag tror jag har den här någonstans. Här, nej. Min G3 vill jag ha tillbaka. Jag tror jag har den här då. G3, A3. Ja. Ja, vad ska jag skjuta med då? Ja, men du kan få en HK416 med drum mag med 66 skott. En värstingbössa med sikten och hela skiten. Okej. Det är ingen dålig bössa. Det är bara att jag är så van med G3. Och så mag skott på mig till den. Alltså. Säg till ifall ni hör någonting. Ja. Minsta lilla i frontaltet. Jag kom till dig, Mac. Nej, vänta lugn. Var fan är du? Ja, men jag kom åt dig. Ja, vi går här uppe så vi kan hålla lite utkik i alla fall. Ja, det är för... De som vi har skjutit ett par gånger nu är tillbaka. Eller, de har loggat in igen i alla fall. Ja. Jag var girig. Ta. Hon stod och sågade på havet. Vågade båglott ner i vem sköt? Är det? Hoppäck! Från 600
16 meter. Åh jävlar. Marco stod rakt upp och ner som man säger. Nej då, jag låg ner. Hjälp, hjälp, hjälp. Jaha. Ja. Oh, kom med. Va? Men är du så skydd? Jag, Marco hade 19 zombier efter sig. Ja, det var bara två i och för sig, men ja. Ja, men fan ska du säga att det är för dig? Ja, det var 19 stycken, eller minus 2 då som jag delade själv. Men då tog han 18 stycken. Ja, det var samma. Oj, var det där? Alltså, väcka den gamle. Jaha. Ja, funka. Och Marco, vad tyckte om basen nu när han var inne igen och killade på väggarna? Ja, den är fin. Så ja. Helvete vad det smällde. Det är hur det smål. Förlåt. Det är okej. Okay. Jag tror det var en tanke, nej. Inte bara... Ja, men nu skjut ni tillbaka! Vad fan skojar ni? Nu jävlar. Alltså skjuter de tillbaka. Smaka på det här, jävlar! Tror inte ni kan ha en stor jävla bas och bara... Satan. Fan, hur långt bort är du? Vem är han? Åh, helvete vad det är eka. Det rasar helt bra. Helvete vad det är. Oh, vad det smällar. Det är långa bit, bästa. Ja. Besvara elden för fan. Mm, jag vill. Åh! Åh! Zigzag, zigzag, zigzag. Du sköt i katten, men. Oh, jävlar! Det är benen runt huvudet. Ja, ni blir anfallna nu. Nu är det upp till er och försvara er. Ni kan inte ta er igen, haha. Nej, vi är admins. Fan, nu rejder vi den jävla basen här, så kom igen. Kom igen, jag har en genväg. Kom in här. Jävlar, jag sitter mitt i basen där uppe i ett bilfält. Så kommer en kula rakt genom fältduken. Nu rejder vi den jävla. Det är såna jävla ljudhämpar. Färdlig. Oj shit, jag måste äta. Oj. Jag har glömt att äta. Kan ni pausa? Jag måste bara äta lite. Lugn. För fan, jag håller på att dö. Lugn. Nu är jag med igen. Åja. Oh, jävlar, om jag dör ska beskjuta. Det var ju som det laddas lite där uppe nu. Ja, det gick. Jävla symfoni bara klock. Jävlar. Nu rädar jag bäsen. Nu har jag slutskott. Ja, vad tur. Jag har slutskott nu, så ni får inte skjuta mig. Jag är nästan säker på att det är half-baked som har det här. Ja, men nu jävlar ska de få smaka. På halvbakad kaka. Jäveln. Jävlar vilket staket de håller på att bygga. Jävlar. Ingen som vill komma in. Du. Ja, Haka hoppar för fullt. Ja. Någon här inne. Va? Ja, det är det. Vad ska du göra med skottkärran riktigt? Jag rellar det ju om och åker nu. Ja. Och taket och garaget. Hello! Vem fan vart jag skjuten av? Mako är död. Jag är knockad. Ifrån skogen. Jag är knockad. Från skogen? Ja. Upp med den också fort. Och så springer du. Lugn. Du var... Du var ju träffad. Vars? Skiter du dig då? Ja. Där. Halfback. Och varför Kjelle? Mhm. Well played. Vars är teamet? Stefan. Kjelle. Ja, jag är här. Ja, nu blir jag skjuta ner den. Nej, jag lever. Innan du lever. Han är skitnära mig. Det... Han lever fast han är död. Ja, ni ser vart jag är inne i ett skjul och jag kommer dö om ingen kommer hit och hjälper mig. Nu kommer vi hjälpa dig. Skjutan är i skjulet. Nej, men jag har typ helt rätt kors som blinkar och sitter redan med vapnet där och tittar på mig. Fråga om du är okej. Ja, nu undrar ifall du är okej. Alltså,
mig. Jag bryr sig om det. Are you okay, bro? Du får ju svara dem. Ja, ja, ja. Didn't feel a thing. Jaha, okej. Okay. Det var det roliga svaret. Han har byggt ett helt fyrkant av T3. Och det är perfekt att sitta och snipa härifrån. Det här luktar admin. Vad säger du? Det här luktar admin. Spelaren? Ja. Det är T1 bara. Det är helt perfekt. Det ligger här uppe. Admin. Vad måste man stå för att... Admin. Han har ett gun rack i alla fall. Han är inne. Oj. Va? Det är bomb. Vad fan? What? Han sköt genom väggen och han sköt ner sin polare. Här har vi en bil. Vi behöver alltså... Vad fan behöver vi? Det här är batteri. Vad behöver vi mer? Får han köra? Oj, för fan går ju att köra. What's the problem? Nej, han går inte jättefort. Ja, men jag menar, gå inte fort. Alltså, den har ju 4 däck, men han ska ju ha typ 6 däck ska han ha.